hejsan! Välkomna till Life on Cyprus Vlogg TV. Här står jag nu i Ayia Napa. Det är onsdag, det är varmt, vinden blåser. Här i bakgrunden ser ni Ayia Napa. Det är här vi bor. Här bor vi. Ja. Där ser ni huset där. Där bor vi. Med mig idag har jag Nikos. Nikos, vad tycker du om livet på Cyprus? Han tycker det är bra. Han mår bra. Min fotograf mår bra. Alla mår vi bra. Så vi syns